Välkomna tillbaka. Nu tänkte jag vi skulle ta och tänka efter lite grann. Det här Star Trek Codes-pluginet som vi gjorde, det gjorde vi med riktigt gammalt hederlig teknik. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men vi var till och med tvungna att skriva POP-kod i sidebaren. Alltså, det är inte vackert att låta användaren behöva skriva POP-kod i sidebaren. Det jag vill göra är en widget som du bara kan drag and droppa. Sen någon funktionalitet spelar ingen roll vad den är, men jag vill kunna drag and droppa bara en widget till sidebaren och sen ska jag kunna dra den därifrån också. Precis som det brukar vara. En plugin och en widget är samma sak ungefär. Det som skiljer åt är väl att en widget har du skrivit lite kod för WordPress i, medan en plugin den bara gör någonting rakt upp och ner så att säga. Tänkte vi skulle ta och göra en plugin för WordPress som fungerar som en widget. I pluginskatalogen ska vi ta och göra oss en ny fil. Kan ta och stänga lite gammalt här. Vi ska ta och göra en ny fil och vi sparar den här filen i pluginskatalogen. Vi kallar den för Smashing Fun. .pop. Så, Smashing Fun ska det här bli då. Vi tar och börjar med det som vi alltid börjar med, det vill säga våran lilla header som förklarar vad det här är för något. Vi behöver ett plugin name. Smashing Fun kan det vara. Description prints stuff in the sidebar. Vi fyller inte på mera sådär. Ni vet ungefär hur man gör. Nu ska vi då fixa till en widget-redo plugin. Det finns en del sätt att göra det här på, men vi går igenom det moderna sättet, det som vi använder oss nu för tiden. Och det går ut på det att vi tillverkar oss en klass som heter Smashing Fun i det här fallet. Smashing Fun är en klass och det är den klassen vi ska implementera saker. Den här klassen extendar WP Widget. Det betyder att extends. Det betyder att den här klassen som vi ska göra våran widget i, alltså Smashing Fun blir en klass och den här klassen ska vara en subklass till dess överklass och överklassen kallas för WP Widget. I version 2.8 tror jag det var utav POP så kom en helt ny API-motor för WordPress som gjorde det mycket smidigare och till exempel göra widget-klara pluggar. I den här så behöver vi några funktioner. Behöver en funktion som heter Smashing Fun. Och Smashing Fun är konstruktorn. Så vi behöver ha funktionen Smashing Fun som är då konstruktorn till det hela. Vi behöver ha en annan funktion som vi kallar för Widget. Funktionen widget vill eller behöver två stycken indataargument. Den behöver argument och instance. Så vi skriver indatavariablerna args och instance. Funktionen widget är vad som ska göras. Det är funktionen widget som så att säga gör själva widget-grejen. Det är den som skriver ut något eller vad det kan vara.
Vi behöver en funktion som heter update. Update-funktionen är den funktionen som hanterar kontrollen med admin-interfacet, alltså dashboarden. Det är med hjälp av update-interfacet som du kan via dashboarden ändra saker för ditt plugin. Låt oss säga att du vill ändra till exempel titel för ditt plugin. Ja, då är det då i update-funktionen som vi tar hand om det där. Vi börjar med att skriva en update-funktion och den ska då ha hand om att uppdatera widgeten. Och slutligen så behöver vi en funktion till och den funktionen ska heta form. Formfunktionen är den funktion som tar hand om hur formuläret ska se ut i dashboard-widgeten. För jag glömmer av saker och ting så behöver update-funktionen veta två saker. Först och främst vill den veta new instance och den vill veta som andra argument old instance. De här två argumenten, new instance och old instance, det är de två som vi tar emot en gammal instans av det här objektet och vi ska då slutligen returnera den nya instansen av det här objektet. Funktionen form då hanterar hur dashboard formuläret ser ut. De här funktionerna behöver vi. Vi behöver en klass som heter något. Vi behöver en konstruktor och för de av er som känner till ett objektorienterad programmering så heter alltid konstruktorn samma som klassnamnet. Vi behöver ha en funktion som heter smashing fun, det vill säga konstruktor. Vi behöver ha en funktion widget som då är den funktionen som automatiskt anropas för att säga göra själva grejen, skriva ut någonting på skärmen eller vad det nu kan vara. Vi behöver en funktion update som har hand om när man uppdaterar saker på dashboarden. Och vi behöver ha en funktion som heter form som då hanterar hur den här formuläret ska uppträda. Det är de sakerna vi behöver i våran klass och det är en sak till vi behöver. Vi behöver berätta för WordPress att det här pluginet finns och fungerar och kan leka widget. Och det gör vi med funktionen addAction, precis som vanligt, som tar då hand om allt som har med hooks att göra. Och den hooken som vi vill använda oss av är widgetsInit, det vill säga funktionen WordPress har för att initiera alla widgets. Så widgetsInit vill vi använda oss av och det som ska hända när vi anropar det här är att vi ska skapa oss en funktion. Den här funktionen ser ut på det här sättet. Så, vi skapar oss en hook här. Den här hooken är till widgetsInit. När widgetsInit anropas fångar vi upp den här händelsen och gör widgetsInit och dessutom skapar vi en funktion som gör följande. Anropar funktionen registerWidget med namnet smashingfun. Så, det som händer här är att vi berättar för WordPress att det finns en widget som heter Smashing Fun och lägg till den här Smashing Fun-widgeten eller den här Smashing Fun-klassen till din lista över widgets som finns på sidan. På det sättet skriver vi en widget-redo-plugin.
Det som vi har med här än så länge är bara tomma funktioner. Den här gör inget än så länge. Men det är de här grejerna som behöver vara med för att kunna ha en riktig widget. Jag tänkte vi ska ta och låta den här widgeten göra någonting så vi kan se hur saker och ting fungerar. Smashing Fun, det vill säga själva konstruktorn som vi har här. Konstruktorn ska berätta för sin överklass att den finns och vad den heter. Det gör vi genom att säga parent, som då är VP widget. Vi anropar, vi berättar för WordPress att det finns en widget som har ett visst namn här. Vi berättar name är lika med och vad vi har för namn på vår widget. Vi kallar den för Smashing Fun. Så där, konstruktorn berättar för parenten som är VP widget att det finns en klass som heter Smashing Fun som vill vara med och leka. Vilket leder oss fram till funktionen widget. Widget-funktionen är den funktionen som innehåller vad som faktiskt ska göras när vi anropar den här funktionen. Det första vi vill göra är att hämta in alla argument som den här funktionen fick. Och vi hämtar in alla argument genom att använda en funktion som heter extract. Och extract vill veta vilka argument som den ska plocka ut, och de argumenterna finns ju i funktionen eller i variabeln args. Därefter så tar vi och skriver ut saker och ting som ska ha och som ska komma ut på skärmen. Det är praxis att använda de här before widget och after widget. De där funktionerna eller de där variablerna sätts ju vad heter den filen? Functions.php sätts ju de här funktionerna eller de här variablerna som då berättar om det är någonting vi vill skriva ut före widgeten kommer och efter widgeten slutar, före titel och efter titel och så grejer. Om vi till exempel vill diva upp saker och ting eller liknande. I dagsläget är det väl inget speciellt jag vill ha där, så before widget. Men bara för att ni ska veta om att man kan infoga kod före och efter saker och ting, och det är god praxis att alltid ha med det där. Så before title och after title, och sen så skickar vi in de här parametrarna som vi då har extractat. Nämligen titel. Så där skickar vi ut titeln och därefter så skriver vi ut det som ska vara after title. De här variablerna kan vi sätta någonstans om vi så önskar, men huvudsaken är att de finns med i alla fall. Så att vi kan någon annanstans berätta vad som ska komma ut före titeln och vad som ska komma ut efter titeln. Det hör till god ton att göra det där. Och sen det som ska skrivas ut. Well, hello there. This is fun. Och sen så på samma sätt så skriver vi ut vad som ska vara efter widgeten. Lite Ctrl-C, Ctrl-V-programmering har ingen dött av. Men bara så ni vet, before widget, before title, after widget, after title. De variablerna kan vi då sätta någon annanstans så att vi kan via något centraliserat ställe bestämma vad det är som ska skrivas ut för och efter de här. Vi behövde den avslutande POP-taggen där för att få med den där i POP-koden. Update-funktionen då.
Update-funktionen är tämligen enkel. Det mesta är redan förberett, så det enda vi behöver göra är att skicka tillbaka den nya instansen. Det kan ju naturligtvis vara mer saker än så här man vill göra när man ska uppdatera. Möjligheten finns ju såklart att göra en egen databas eller en egen tabell i din WordPress-installation, och då är det kanske databasrelaterade saker du vill göra under update-knappen. Men i det här läget så räcker det med att vi returnerar new instance. Det vi kommer till nu är formuläret. Hur ska vårt formulär se ut? Jag vill att man ska kunna byta titel på det här, den här lilla widgeten som jag ska göra. Så det som mitt formulär ska hantera är hur man gör för att byta titel på det här. Och det gör jag på det sättet att jag hämtar in vad titeln är för tillfället, och den ligger lagrad i instance title. Så hämtar jag in vilken titel jag har för tillfället, och sen så gör vi lite POP-kod, eller förlåt, lite HTML-kod för det där, och skriver ut en label. Den här labeln vill jag ha så generellt som möjligt, så vi skriver på bara för att hämta ut de fälten som ligger lagrade i databasen för det här. Så, label for, och vad det nu är för sak som vi ska skicka in en label for. Och det hittar vi som this och get field ID, närmare bestämt för title. Det här är en av de viktiga sakerna här. Vi använder get field ID för att hämta ut vad till exempel titel och sådana där saker kan tänkas vara. Just de här funktionerna, this get field ID och sådär, de kommer vi använda oss av en hel del när vi gör våra pluggar. Vi ska använda oss av en inputruta på den här, och inputrutan ska vara av typen av klassen wide fat. Det är den som är då definierad av WordPress. Vi ger den ett ID som är återigen, hämtar vi ID ifrån POP. ID finns lagrat som this och get field ID. Och fältet som vi är intresserade av är title. Och vi ska ha ett namn på det här också. Name är lika med, och återigen så får vi namnet ifrån POP. Kopiera lite här. Och typen på den här inputrutan är en vanlig textruta. Och value som finns i den här textrutan ska ju vara det som finns för tillfället. Och det som finns för tillfället, ja, det får vi redan igen, det får vi ju reda på genom att anropa POP och säga att den ska echoa ut den title som finns för tillfället. Så
Så, och med det där så stänger vi vår långa och krångliga label-tagg och avslutar p-taggen, och därefter så får vi ha en p-tagg med bara för att det där ska tolkas som p också. Så där, nu tror jag vi har gjort det mesta vi behöver för att få den här widget-grejen att flyga. Vi tar väl och tittar på hur det ser ut. Vi tittar på våran dashboard och plugins. Först måste man ju aktivera pluginet, så vi har ett plugin som heter Smashing Fun som vi aktiverar. Och ett parserror på rad 21. Ja, där ska det inte vara något semikolon. Prova det igen. Att gå in på plugins och aktivera. Unexpected Son på rad 34. Vi ser vad vi har där. Då vi avslutar POP-taggarna såklart. Sparar och testar. Det är mycket att spara och testa nu. Kollar på aktivering nu då. Nix, rad 42. Vad mycket illa fel jag skriver. Vad är det för felmeddelande då? Fatal error, create function, rad 42. Felstavning, function heter det ju. Class parent not found på rad nummer 11. Parent med liten bokstav såklart. Nu ska vi se. Activate. Wii! Plugin activated. Nu fungerar det här pluginet. Nu är pluginet alltså aktiverat, så det vi kan göra är att gå in under Appearances och Widgets. Och se om vi hittar, jajamensan, här ligger den, Smashing Fun. Smashing Fun kan vi nu ta och drag and droppa och placera här borta. Här har vi en annan Smashing Fun, den tar vi bort. Vi kan ge en titel på det här. My Fun Stuff. Sparar undan det där och tittar på hur sidan ser ut. Där har den landat, My Fun Stuff. Vi har gjort en widget-redo-plugin. Vårt plugin behöver vara en klass och den behöver ha en konstruktor. Den behöver ha funktionerna widget, update och form. Och slutligen behöver vi berätta för WordPress att den här finns. På det sättet så kan vi då göra en widget som är redo och färdig att publiceras på wordpress.org för att andra ska kunna ladda ner och testa våran widget. Det var precis det jag ville åstadkomma i den här delen. Tack så mycket för mig.